Uppgift 1327 nu då. Eh, vi går från punkt A till punkt B på linjen. Bestäm eh, Delta X och sen Delta Y. och Sen vi skulle vi också på vädret. Men innan jag gör det så, så tittar först den här som jag gick igenom förut k lika med förändring i i dividerat med förändring i x. Nej, x1 ska det vara. Där. Det här är 1. Så. Det blev som 4. Så Vi ska titta nu. Förändring i x så vi titta. Och så skillnaden mellan de två X. Det spelar ingen roll om du väljer här som är din punkt. Men boken väljer den här punkten. Så X på den är 5. Minus. Och X på den är 1. Så är vi fyra. Sen förändring i Y. Alltså skillnaden mellan de två. Ja, ah, det ska vara i. Minus. Och i på den här. Vi började där så vi måste använda den. Så ser ni att det är fem också. Minus. Och det här är ett, två, tre, tre. Det lika med två. Så vi går här nu då för ändring på den. K måste vara två dividerat med fyra alltså förändring i i e. dividerat med förändring i x. Så det ska vara en Vill ni skriva i decimaler? 0,5